grader. De är inte för stora. De räcker för mig. 70 grader, 70 meter. Which, which, which. Så, nu är det färdigställd i kö. Blixten. Stora blixten kom fram. Vill du göra? Ja. Så. Vilka däck vill du ha först? Lilla bakdäck. Vad heter den? Filmakensin. Jaha. Jag har två filmakensin. Filmakensin. Vilka däck vi har för? Mina bakdäck och mina framdäck.